Barn som är ett digitalt stöd som används vid uppföljning av hälsa och utveckling hos placerade barn i familjehem eller HVB-boende. Barn som utgår ifrån KASA-metoden som grundades av Aaron Antonovsky utifrån det salutogena tankesättet där man ser vad som främjar hälsan. Barn som består av tre delar. Det första är ett livsfrågeformulär som besvarar känsla av sammanhang hos barnen. Och för de äldre barnen så är det ett formulär med 29 frågor. Och för de yngre är de 16 frågor med smileysar och olika humörsuttryck. Den andra delen är en jag i centrumtavla som ser ut som en nätverkskarta. Där man ser barnets anknytning och avstånd, sociala relationer men även känslomässig närhet. Genom att använda Barnsam så kan vi se att vi får mer tid tillsammans med barnen. Det har gjort en tidsmätning i Karlskrona som visade att 15% av socialsekreterarnas tid är direkt tid tillsammans med barnen. Och detta är något som vi vill ändra på. Och genom att använda Barnsam-metoden så tror vi att vi får mer tid tillsammans med barnen och mindre administrationstid. Barnsam är även ett hjälpmedel som vi använder oss av i samtal med barnen. Barnen är idag väldigt digitaliserade och genom att jobba på det här sättet så befinner vi oss på deras arena. Nyttan för verksamheten för våra medarbetare är naturligtvis att istället för att ägna massa tid åt administration genom att fylla i papper som sen måste sitta och räknas ihop så får vi i ett ögonblick resultaten av Barnsam-frågeformuläret. Och kan föra ett samtal på plats direkt med barnen om deras upplevelser av sin situation här och nu. Vilket gör att kvaliteten i samtalet med barnen blir mycket högre. Vi får ut bättre och mer information än vad vi fått tidigare. Detta leder naturligtvis till att vi kan sätta in insatser mer anpassade utifrån barnens faktiska behov i de enskilda ärendena. Tittar man sen på verksamhetsnyttan i stort så kan vi ju titta på alla Barnsam-formulär som har fyllts i och se om det är så att alla våra familjehemsplacerade barn till exempel har lägre resultat på vissa områden och så kan vi gå in med generella insatser direkt när vi börjar en familjehemsplacering eller para samtal med familjehemsföräldrar om att det här är ett viktigt område. Allt i syfte att öka, få bättre kvalitet i våra placeringar för de här barnen. Vi har fått positiv respons på Barnsam-appen, både från medarbetare men även från barn. Någon av barnen har framfört att de inte har fått pratat på det här sättet tidigare. Idag använder vi Barnsam bara på de barnen som är placerade, men vi har identifierat en rad olika användningsområden. Bland annat i barnavårdsutredningar, familjerättsutredningar, vid hemflytt eller avslut av placeringar, men även när man följer upp insats, kontaktperson till exempel. Och vid årsskiftet så kommer hela vår avdelning för barn och unga att använda sig av Barnsam. Vilket betyder att man kan följa ett barns KASAM från start till avslutad placering. Det kommer även finnas ett språkstöd som vi använder när vi pratar med våra ensamkommande barn och ungdomar.